Ja, välkommen till Gökåtta med Skogsfredag här, podd nummer 165, den 12 maj, Fredrik. Det är hos dig, Jöken Gal. Ja, vi försökte få med er. Vi sprang runt som en tokare och försökte få upp ljudet, men då slutade Jöken. Jag hörde den faktiskt precis nu, men jag tror han har försvunnit en bit bort nu. Ja. Så vi får se om han kommer tillbaka. Vi får höra. Det hade varit kul att få med. Första gången i så fall, tror jag, va? Ja, kanske det. På 165 avsnitt. Ja. Gökavsnittet. Är det en skogsduva som urlar i bakgrunden här? Det är väl inte så petsande kanske. Nej. Annars är det ju väldigt härligt. Vi är ju mitten på maj. Nu är det våren och exploderat här nere i södra halvan av landet i alla fall. Det har blivit varmt och behagligt. Växtligt som 17. Det växer, det knakar. Jag står i skuggan i t-shirt. Nog. Ja. Det är ju första gången i år. Ja. Det är inte så dumt. Nej. Det är jobbigt att vara pollenallergiker. Det är väldigt mycket pollen. Björken, har du sett björkarna? De blommar ju något hysteriskt i år alltså. Det är så mycket björkhängen, blomhängen. Ja. Så det betyder kanske att det kommer att bli otroligt mycket björkfrö fram i sommar när de fröar. Det borde det bli, va? Ja, det är manna från himlen att ta vara på för den som vill odla lövskog eller björkskog. Ja. Ja, tanken var ju då också, förutom, nu blev det gök istället då, men jag skulle ha varit i lövskogshängnet idag, tänkte jag. Ja. Men det sket sig med bil tyvärr, gjorde det. Men där var jag för några dagar sedan och det var ju på tal om frön, ganska häftigt. För det ser bra ut och fram och tillbaka, men jag ber att få återkomma i kanske nästa veckas podd, när vi kan vara där live då. Ja. Men någonting som slog mig när jag var där för några dagar sedan, det var ju självsådden. Okay. Och speciellt björk. För vi har ju planterat i rader och nu är det inte rader längre, utan nu märker man liksom att det är björkar i full skjut som är vid sidan om raderna. Ja. Så det, med tanke på manna från himlen där, så det är starka grejer det där. Då får vi ju faktiskt möjlighet att jämföra tillväxten på dem med de planterade. Definitivt. Det är ju intressant, och det är ju det jag skriver om det och pratat om det förut, att det finns ju ett bälte från västra Värmland snett norr över södra, ja, vid Svealand och södra Norrland, där björken är väldigt bra, växer bra och har bra kvalitet inom det här området, så kan man ju mycket väl, tror jag, jobba med självföryngrad björk. Så det är ju snudd på softlocksmodell som fungerar alldeles utmärkt, ända tills det blir dags att röja. Då får man ju anstränga sig lite. Men det är ganska kul å andra sidan. Ja, och så kan, definitivt. Kan man få ut ett rejält uttag med virke som man kan sälja dyrt till ved när skogen är 12-15 år. Snacka om nuvärdeskalkyl som håller. Ja, och så har du gått och blivit det vita guldet nu. Ja. Dessutom. Jag har gjort det. Jag har gjort det. Men du, vi ska prata om en helt annan sak idag. Skotarkartan.se är ju en väldigt kul grej som nu är uppe på nätet. Ja. Och det var ju faktiskt inte de första grejerna vi gjorde tillsammans. När jag var på Elmia och du var på Skogsforum. Ja, precis. Det var ju du som kom med den idén när du jobbade på Elmia om att mappa ut registrerade skotare på en interaktiv karta. Och jag hjälpte till med att bygga den. Ja, jo, men den blev bra och den var ju väldigt, den var uppskattad. Och då vi la ut varje kvartal, tror jag, nya uppgifter och nyregistrerade skotare vart de hamnade. En färgplutt, röd för Komatsu, grön för Jandir, gul för Pons och så vidare, blå för Rottne. För varje maskin, och så la ut den på kartan vart den var registrerad någonstans då. Ja. Och anledningen att jag gjorde det då, det var ju liksom för att försöka visualisera hur skotarmarknaden ser ut. För jag upplevde ju då att det var väldigt många, även bland tillverkare av utrustning och annat till skogsmaskiner, som trodde att alla maskinerna såldes i Norrland. Ja. Eller norra Sverige, eftersom skogen finns där, som man uppfattade det då. Men skotarkartan visar ju hur fördelningen ser ut över landet, och den är ganska, alltså, ganska jämnt fördelad statistiskt sett. Så jag tycker kanske en tredjedel i Götaland, en tredjedel i Svealand, en tredjedel i Norrland, med lite variation mellan olika år. Ja. Ungefär då. Men nu är den här, Elmia la ju ner det där projektet med skotarkartan, och vi har tagit över den domänen helt enkelt och startat upp den igen i lite fräschare form.
Ja, det tog ju anskrämligt lång tid. Men det är ju så, vi har inte riktigt prioriterat skotarkartan heller. Nej. Det ska vi vara villigt att erkänna. Men sen så är det ju mycket att göra normalt sett. Men nu gjorde vi en ansats och nu finns det en första version ute på skotarkartan.se. Ja, precis. Och lite mer modern nu då, men lite fler funktioner. Ja, och mer kommer det kanske också. Det är väl en betaversion som ligger ute nu till att börja med. Ja, det kommer absolut mer. I alla fall om det blir ett bra gensvar på tjänsten, om man säger så. Ja. Och det som ligger ute nu, det är ju alla nyregistrerade maskiner från 2012 fram till första kvartalet i år. Och det går ju efter första registreringen på en maskin. Det är ju nyregistreringen när det registreras första gången i Sverige. Ja. Så läggs den ut då. Och sen kan ju maskinen ha sålts eller försvunnit sen dess. Sen 2012 har ju något åt marknaden. Det är inte, alla de finns ju inte kvar, va? Nej, men så är det ju. Men det där är ju ett omöjligt pussel att lägga. Ja. Nej, men det är väl att spegla marknaden, hur marknaden för nyförsäljning av skotare ser ut i Sverige. Ja. Som sådan fungerar den ganska bra. Och då kan jag berätta lite om funktionerna som finns, för det är ju... Ja, nej, men allting kretsar ju kring en interaktiv karta som när man går in på skotarkartan.se så laddar det upp en karta över Sverige. Och per automatik så laddar den även upp alla skotarpluppar också. Ja. Men sen så kan du zooma in då fritt efter alla konstens regler, precis hur du vill. Och så ser du ju skotarna i det område du själv vill se. Men ja. Sen vill du sålla ur sen då, så finns det en liten meny där du kan titta på skotarfördelningen. Dels per märke, du väljer det märke du vill. Men också så kan du kombinera det med år då. Så du kan ju faktiskt spendera rätt mycket tid om du vill skapa en uppfattning om hur till exempel Ponsa har sålt över 10 år i Sverige i olika landsändar till exempel. Ja. Och för att synliggöra det ännu mer så finns det en liten funktion där du kan byta karta från pluppar till vad som kallas för heatmap. Och det är också ganska häftigt, för då blir det inte pluppar längre utan då mappar koncentrationer, eller man ser koncentrationerna vart det finns många. Ja, det blir liksom som moln i kartan, och ju rödare desto mer pluppar kan man säga då. Ja, ja. Och då kan man ju se vart olika tillverkare har sina starkaste fäste någonstans och om det har förändrats över tid och sådär. Det är ju... Den som är intresserad av skotarmarknaden kan ägna mycket tid här, tror jag, redan nu i den här versionen. Ja, men det är ganska häftigt. Men sen så är det ju så att en väldigt viktig sak att nämna, det är ju att vi har ju tagit ut statistiken från Transportstyrelsen, och tar man ut statistiken från Transportstyrelsen så kan man ju se fullständig namn, adress och hela konkarongen. Ja. Men för att inte göra det här till någon form av stöldverktyg för sådana som gillar att vara och rota i andra skotare, så har vi ju valt att lägga det på enbart postnummer. Ja. Så därför så kan det ju vara så att om man inte hittar någon skotare man vet om på exakt det stället som man tror att den ska vara, så finns det en tanke bakom. Ja, nej, men det är ju en säkerhets- eller integritetsaspekt i det här, att inte man liksom... Ja, och namnet på den som äger den, även om det är ett företag, är inte med. Utan det är bara skotarens... vad det är för typ av skotare och vad den är för årsmodell och vilken stad den är registrerad i. Eller postort kan man väl kalla det för. Ja, det är inte så många städer. Men det är många som är registrerade i en stad eller i städer. I Stockholm var väldigt många, Stockholmsområdet. Och det kan man ju fundera över hur det kan bero på då. Men... Ja, Stockholm är ju mest skotartätt i hela Sverige. Ja, det beror väl på två saker. Den ena som inte är lika avgörande är att några bolag har sitt säte där som har köpt skotar, och då är ju skotar registrerad på överkontoret. Även om Sveaskog har skotan uppe i Dorotea eller någonstans, så ser det ut som att det är registrerat i Stockholm. Det är ena, men det är inte så avgörande. Men den största grejen där, det är ju att tillverkarna, och det är ju framförallt Komatsu och John Deere, de har ju sina säten i Umeå och Märsta. De registrerar många maskiner på sig själva när de registreras första gången. Och då blir det väldigt många pluttar på de här städerna då. Och jag har kollat det med dem flera gånger tidigare, och de säger att
det är framförallt, för jag trodde ett tag att det kanske var typ leasingfinansiering eller sånt och att maskinen fortfarande var registrerad på tillverkaren. Men det var det inte, utan inte speciellt mycket i alla fall tror jag, utan det är skolmaskiner kallar de det för tillverkarna. Ja. Flera av dem, John Deere, Komatsu, Ponsu tror jag också, kanske Rottne, jag vet inte, men de har gjort en modell för alla som utbildar i skogsmaskinutbildning på naturbruksgymnasier eller liknande. Att de erbjuder dem en helt ny maskin som de får använda under ett års tid. Och de betalar en väldigt förmånligt pris, för det är en timtaxa i princip tror jag. För det de använder. Och sen säljer de tillverkaren den här maskinen under tiden eller kanske redan innan till en entreprenör. Som får köpa en maskin till något reducerat pris efter att det gått ett år på skola. Då. Mm. Och de här maskinerna registreras på tillverkarna, och eftersom de byts varje år då, så blir det ganska många. Ja, ja, precis. Och det är jättesmart att tillverkarna får de ut nya maskiner till eleverna och kanske höjer attraktionsgraden lite. Och de får en kund som kan få en ganska bra maskin till ett rimligt pris också. Då. Ja. I andra ledet. Ja. Så att skotakartan.se. Ja, det kan vara roligt för ni som är intresserade av skotare. Ja. Så får ni som är hänger på Skogsforum får gärna ge feedback. Det skulle ju teoretiskt sett kunna vara så att man skulle vilja se riktigt gamla skotare. Ja, men ja. Skriv det då så kanske vi kan titta på en sån lösning. Eller hur? Ja, jo, men alltså datan över skotare finns ju. Vi har ju tagit ut något tillfälle data över alla registrerade skotare. Vart de befann sig för tillfället tror jag 2018-2019 senast då. Och då kommer det ju med otroliga mängder med ÖSA 250 och framförallt minibrunetter och rottenblondiner och annat då. Mm. Och just minibrunetterna var då 2018 eller 19 när vi skrev om det. Det var den vanligaste skotaren i hela Sverige som fanns registrerad. Alla kategorier, alla årsmodeller inklusive de nysålda. Den är seglivad. Ja, det är den. Och den. Sen vet jag inte, ibland kanske bara nummerplåten som finns kvar, inte mer. Det verkar nästan så, för de blir aldrig avregistrerade. Nej, men sen vi pratar ju lite om det där också. Jag tycker det är ganska intressant. Jag har inte fördjupat med något i det, men att skrota en skotare är nog inte så lätt heller, va? Man åker inte till en bilskrot med en skotare, väl? Nej, ofta står de och slokar bakom något uthus. Ja, och då kanske det kan vara även... De kan finnas kvar på grund av det också kanske. Jag vet inte. Jo, men så är det nog. Sen så är det väl så, har de stått och slokat bakom uthuset tillräckligt länge så hittar någon den där och säger wow, det här är en riktigt gammal fin pärla, så tar man vara på den och röstar upp den då som en veteran. Ja. Det finns ju ett stort intresse för gamla skogsmaskiner. Det finns ju stora volymer gamla skogsmaskiner som folk håller igång av nostalgiska skäl mer än produktionsskäl tror jag. Och det är rätt kul då. Ja, visst. Det är ett historiearv att bevara någonstans. Definitivt. Ja. Ja. Nej, men det är kul. Så, men ni som är intresserade, gör gärna er syn. Skriv vad ni tycker på Skogsforum. Så kan vi tillsammans jobba vidare och kanske vidareutveckla med nya funktioner och tjänster. Det är bara kul i så fall. Ja, det går att göra jättemycket intressant kring det här med skotardata och... Någonting som inte vi har med, som inte går att få med, men som tillverkarna vet mer om, det är ju hur många driftstimmar en maskin får i snitt per år i olika delar av landet. Det har vi ju stora skillnader, vet vi. Ja, känslan är ju att vi har rätt bra koll på det, men det hade ju varit väldigt intressant att kunna få lite mer info om också, definitivt. Ja. Då måste man nog in i tillverkarnas fleet management system och dit är det nog inte så lätt då. Nej, det blir nog lite tuffare. Ja. Det kan bli. Ja, så är det. Men du, när vi pratar om skogsmaskiner och skotare så är ju steget inte så långt till skogsmaskinförare. Nej. Det har jag tittat lite grann på, eller jag kan inte säga titta på, men jag noterade, jag såg att det var mycket, mycket tjänster ute, mycket lediga jobb ute i skogen. Alltså det är en ganska bra arbetsmarknad för den som är intresserad av att jobba inom skogssektorn. Olika led. Det söks väldigt mycket virkesköpare till exempel, men många olika skogsjobb. Och ett företag som sticker ut när det gäller skogsmaskinförare, det är Stora Enso. Ja. De letar med ljus och lykta efter någon som är beredd att köra skogsmaskin. Ja, de försöker på olika vägar också. De är lite nytänkande i det där med trainee.
försök och allting, va? Ja, jo, men nu har de har 8 stycken trainee-tjänster, alltså någon som är intresserad av att prova på. Alltså trainee är ju någon slags nästan praktikantplats eller något. Du får säkert betalt någonting under tiden, men du får... Det är väl inte de prestationskraven som om du blir anställd som en skotarförare i någon av deras maskinlag. Utan du får vara med och liksom lära dig och se om det är något för dig, va? Men sen har de ju, Stora Enso söker ju regelrätta maskinförare till egna maskinlag. De har flera maskinlag i Bergslagen framförallt. Mm. Och de söker trainees. Men sen så har de ju startat upp det här som vi har pratat om och bespottat en hel del det här med Stora Enso Harvesting Partner. Där man alltså försöker få med maskinintresserade startat ett entreprenadbolag och kör åt Stora Enso. Och frågan är hur det här hänger ihop, alla de här, om det är liksom olika vägar in till Harvesting Partner eller om man ger upp den tanken också småningom. Det verkar som att de har släppt en del av det här idén om att ta någon större entreprenör med utländsk arbetskraft för att pressa lite grann ytterligare då. Men du trodde att de har liksom nått lite till vägs ände på något vis, eller? Vi pratade om det förut. Ja, men jag är nästan lite övertygad om det faktiskt. Stora Enso har ju, i alla fall här i Värmland då, så är det ju, det är ju allmänt känt att de driver ju entreprenörerna hårdast, troligtvis. Ja. Och frågan är om de inte har gjort sitt försök i att optimera och nått vägs ände där. Har märkt det nu att det börjar sina, för folk orkar inte, kan inte. Går inte runt på det och så vidare. Och har märkt kanske lite för sent att det här var inget bra. Nu får vi börja backa. Vi måste ju ha maskinförare. Dratt så hårt i gummisnodden så den gick av och smällde på fingrarna till slut. Ja, kan vi vara lite så. Men samtidigt, så det pratade vi också om förut, och jag tror det är väldigt viktigt att ha med sig att jag tror inte det är unikt för just skogsbranschen egentligen. Jag tror att man kan applicera, liksom, ta det här med ta H&M och Zara och de här som gör kläder i Asien till exempel. Ja. Det är också en form av optimering liksom, som grundar sig i konkurrens. Att pressa tillverkningen absolut max. Så mycket det går innan det händer något negativt. Ja. Och i deras fall är det negativ uppmärksamhet då, som kanske låter tillbaka från kunderna. Om den blir tillräckligt stor, samtidigt så vill ju folk köpa billiga kläder och var och en är sig själv närmast, så att det brukar gå rätt bra ändå. Ja, nej, men visst är det väl så. Där tror jag nog kanske att skogen har lite tuffare. Kan nog inte driva det lika hårt, för där har vi ju skogsägare som köper till exempel en gallringstjänst. Och har du då entreprenörer som knappt går runt och är väldigt marginaliserade, så blir ju oftast inte jobbet så bra. Och då kommer det tillbaka till den där. Ja. Och det är ju inte bra. Nej, men det kan ha varit det de hamnar kanske. Möjligtvis har de liksom spänt den här bågen hårdare än vad någon annan har gjort. För jag tror att Stora Enso har inte varit unika. Det har ju pressats entreprenörer så länge det har funnits fristående entreprenörer i princip. Av alla bolag och skogsägarföreningar också för den delen. Men det känns som att många av dem har liksom backat av innan de har gått så långt. Så Stora Enso har gjort det och liksom insett att det här funkar inte, för då har vi inte... Ja. Det kan jag menar, vi kan ju gå tillbaka. Vi har ju liksom hängt på Skogsforum i 18 år nu, i alla fall jag. Och det kan ju jag dra min bild av. Och rätt eller fel, det låter jag vara osagt, men ska man gå tillbaka och titta i diskussionerna som har varit, så är det ju egentligen 3 företag som står ut, och de finns i vardera landsände. Det börjar med SCA i norr. Och det är Stora Enso i mellan, och så är det faktiskt södra i Götaland. De är de som har pressat hårdast, om man nu ska gå till hur diskussionerna bland entreprenörerna har varit på Skogsforum genom åren. Ja. Och det är väl någonstans i egenskap av relativ styrka som man kan göra det, den pressen också. Ja, men så kan det säkert vara.
Men frågan, det som är intressant är att lyfta blicken nu då och se vad händer nu. Har det hänt någonting precis som det har hänt kanske på virkesmarknaden? Vi pratade sista podden om paradigmskifte. Är det på väg? Eller är vi redan inne i ett när det gäller entreprenörskåren också? Nej, men det kan vara lite så kanske, för jag tror att dels så har man nog, alltså det är rätt många entreprenörer som har varit i pensionshäradet och det har varit lättare att lägga av, kanske man har hållit på länge och man har uppnått pensionsålder med lite marginal till och med kanske. Och sen så har det också varit en väldigt stark marknad för begagnade skogsmaskiner, och det gör ju att det går att avveckla företaget utan att gå back på maskinerna, utan man kan få tillbaka lite mer än vad man har skrivit av i världen eller vad man har skulder kvar på maskinerna. Ja. Och det gör ju att det går att sluta. Ibland kanske många som har velat att man inte kunnat, att man sitter liksom så illa till rent balansräkningsmässigt då. Mm. Så det kan väl vara en sån faktor. Men sen den här konkurrensen som är på virkesmarknaden som ökar lite grann, den kanske också ökar. Det är klart, den som kan betala ett högre virkespris till skogsägaren har också lite större marginaler att kunna betala bättre till entreprenören som gör jobbet och gör ett bra jobb. Det blir att ett högre virkespris blir ju bättre möjligheter att betala bättre till entreprenören. Det är ju en ganska logisk följd. Mm. Ja, precis. Men samtidigt så är det väldigt intressant att diskutera kring det, för det har vi också gjort på Skogsforum i alla år egentligen. Vad är skillnaden mellan skogen, alltså drivningen i skogen med skördare och skotare, kontra den gula sidan som man pratar om, alltså grävmaskin och anläggning? Bygg- och anläggningsbranschen. Bygg- och anläggning, som har, i alla fall, jag har inte sett någon statistik på det ska jag villigt erkänna, men det pratas ju i princip överallt om att det är bättre lönsamhet i den gula sidan än vad det är i skogen. Ja. Och varför är det så? Nej, det är intressant, och det har väl att göra med vem som betalar i slutändan och vad man är beredd att betala och vad man liksom måste betala för att få sina tjänster utförda. Ja, men är det inte slutkonsumenter i alla led, eller? Jo, men det kanske är så att den gula sidan konkurrerar inte, ja det gör den till viss del kanske, men den konkurrerar inte på en global marknad med slutprodukter, utan den konkurrerar på en inhemsk marknad med upphandling av tjänster. Ja. Och projekt. Och det man har sett där är ju på den, inte kanske så mycket på maskinsidan, men på byggverksamheten. Alltså finns det inte ett bygge i Sverige idag som inte har utländsk arbetskraft från andra EU-länder. Nej. Eller andra länder utanför det. Så där har man ju liksom den konkurrensen istället då. Ja, nej, men det är intressant att följa. Men stark arbetsmarknad i skogen och stort sug efter entreprenörer och maskinförare. Och det kan ju vara så att det här gänget som gör jobbet med avverkningar också äntligen kan få lite bättre betalt och få lite drägligare villkor då, om konkurrensen ordnar där. Ja, ja, det är, visst, absolut. Annars, det är en slev av samma paradigmskifte. Annars så, det kan också vara så att vi kanske har en ny grupp med arbetare som kommer från nya generationer nu då, millennials och allt vad det nu kan vara, som ser saker på helt annat sätt än vad vi tidigare kanske gjorde. Ja. Och då kan det ju bli ett problem i att locka att ja, man har ett annat fokus helt enkelt. Ja, man ställer högre krav på drägliga villkor och arbetstider och annat också kanske än vad man har gjort tidigare. Ja, absolut. Det var någon av maskinföretagarna som sa lite skämtsamt att bolagen som vill anställa eller entreprenörer, de vill helst ha någon som har haft en sträng pappa och dålig traktor, för de brukar vara lätt att tas med. Ja. Om de får hållas med nya maskiner. Det var lite elakt, men det kanske ligger något i det, jag vet inte. Nej, kan ju då. Ja. Men det är frågan, för jag tror att det kan hända saker där också. Jag menar, vi utvecklas ju, samhällena utvecklas ju hela tiden. Så och det kan ju bli ett reellt, riktigt problem i skogen som vi ser den idag. Det kan ju bli en total omstöpning där också. Ja. Ja, det är ju inte osannolikt att man får minskad avverkning på grund av minskad avverkningsresurs. Alltså man får inte fram tillräckligt mycket kapacitet för att avverka den skog man vill och får och kan avverka. För att det inte finns folk som kör maskinerna.
det är ju inte en osannolik effekt som den kan ju uppstå. Och jag tror det här vi ser Stora Enso sprattla lite grann nu är man... De är väl framåtsyftande och ser om sitt hus och försöker hitta en massa olika sätt att lösa sin kapacitet på. Ja. Men det gör sig inte själv. Och de försökte ju även med utländska arbetslag, va? Ja. Men det har de lagt ner. Ja, enligt vad som ryktas i alla fall så har de med maskinlagarna. För det var ju en större entreprenör som skulle göra jobb åt Stora Enso. Då skulle de ha arbetskraft ifrån, eller ja, maskinförare från Rumänien skulle utbildas 10 veckor utbildning och så skulle de köra. Men vad jag har hört i alla fall, jag kan inte säga att det 100% är så, men så är de flesta av de här lagarna inte verksamma längre, för det funkar inget bra. Nej. Så det är inte så enkelt. Nej, livet är inte så enkelt. Livet är inte så lätt som nykteristerna tror. Nej, men så är det väl. Ja. Du, vi har 5 minuter kvar. Ska vi avsluta med lite virkespriser, eller? Ja, vi måste prata lite virkespris idag också. Det är inte någon lutar sig tillbaka och tänker att wow, vad bra vi har det. Nej, men det var ju Håkan Ekström, World Wood Resource International heter de, VRI, som släppte någon rapport. Han hintar ju lite om sina rapporter. Rapporterna får man köpa för lite pengar, men han brukar hinta lite grann om. Han har någon sån här Timber Global Log Price Index eller Sawlog Price Index. Och med lite olika nivåer på Europa och världen. Och just europeiska sågtimmerpriser var intressant att titta på. Och de toppade ju under andra kvartalet i fjol 2022. Så snittar de på med dagens valutakurs omräknat ifrån fjolets svenska kronor. Så snittar de på i hela Europa snitt då, på 1236 kronor per entrefub. Och så har det sjunkit ner till sista kvartalet, så vid årsskiftet så var det 6% lägre, 1160 kronor fubben i snitt under Europa då. Mm. Och det och då får vi vara väldigt tydliga med hela Europa, Sverige och Finland med det då? Sverige och Finland är med. Så att vi drar ju ner det här, och han skrev också att prisskillnaden mellan Nordic, han har 3 regioner, Nordic det är ju Sverige, Finland och Norge antar jag också då. Och så har han Central Europe, det är det ju framförallt Tyskland, Österrike, kanske Frankrike. Och så har han Eastern Europe, det är mer typ Polen och Rumänien. Och de som ligger högst är Central Europe och Nordic ligger lägst då. Och prisskillnaden har ökat väldigt mycket. Från 2020 var det bara 90 kronor fubben skillnad mellan Central Europa och Norden. Mm. Och nu i slutet på fjolåret då, vid årsskiftet där, så var det 470 kronor kubiken prisskillnad emellan då. Så det är här vi har pratat om Sverige, Europas lägsta virkespriser är här. Och då ska man ju komma ihåg att de här snittpriserna för Centraleuropa på vad det nu ligger på då, det är ju liksom snittpris för allt barrtimmer i hela den regionen. Det är inte den bäst betalda högsta långtimmerstocken i Österrike, utan det är ju snittet där då. Ja. Och snittet för Nordic är ju inklusive Finland, som också har bättre priser än vad vi har haft i Sverige under lång tid och fortfarande. Mm. Jag tycker det är jätteintressant, för det vi ska ta med oss här, det är ju att det vill man ju inte på något vis vara självgod eller någonting sånt, men det ger ju ändå en garant till det här vi har pratat om, att Sverige har Europas lägsta virkespriser. Ja. Och vi verkar fortfarande ha det. Ja, men vi får ju alltid upp det liksom, någon som jämför Södras priser med alla tillägg inklusive en förväntad efterlikvid, och att man, ja men vi är minsann lika bra här i Sverige, men alltså svenska snittpriser är ju långt, långt lägre. Ja. Och det bekräftar han ju också, att Nordens snittpriser är ju 470 kronor för lägre än vad Södra och Central Österrike och Tysklands snittpriser på barrsågtimmer är då. Så att det är klart att timmerpriserna ska upp här, och inte minst i norra och mellersta Sverige då, för det drar ju verkligen ner snittet här. Ja, och så är det viktigaste av allt att vi är inte ute efter att skapa någon gemensam depression för alla Sveriges skogsägare, utan det viktigaste är att man måste ha vetskap om det här och sen så ta med sig det i framtida virkesaffären, att vi är underbetalda. Vi ska ha mer betalt. Vi ska ha bättre betalt. Så deppa inte ihop. Det har vi fått lite kritik för, att några tror att vi vill det. Liksom få skogsägare att må dåligt. Det handlar precis om tvärtom, kan jag säga. Ja, exakt, vi vill ju erbjuda verktygen för att få upp priset. Yes. Det är det. Ja.
Så är det. Om det är någon som ska prisförhandla nu bland vitsippor och vårblommor här, så lycka till, säger vi. Annars så kan man ju njuta av skogen i alla fall. Ja, nej, men absolut. Men vi hörs för nästa fredag, får vi se vad som händer då. Ingen gökgaranti då, men jag ska försöka vara i lövskogshängnet då, tänkte jag. Ha en skön skogshelg. Hej då. Ja, ha det så gott. Vi hörs. Hej.